Ja, ni ska vara jättevälkomna hit till Globala torget på Bokmässan i Göteborg. Globala torget är ju den del av Bokmässan där alla organisationer och myndigheter och annat samlas som arbetar för att på ett eller annat sätt göra världen en smula bättre. Och idag, nu är det för er som kanske går in och ser det här i efterhand, för oss är det söndag morgon. Vi har precis blivit bjudna på frukost av Svenska Afghanistankommittén och pratat en del om Afghanistan. Ett land, som ni vet, där kvinnoförtrycket går från att ha varit hemskt till att bli ännu värre. Och för att inte muntra upp oss i onödan så ska vi fortsätta prata kvinnoförtryck, men nu blir det lite mer historiskt. Dick Harrison, ett arrangemang som historiska media står bakom, och Dick ska prata om kvinnoförföljelse då och nu. Varsågod Dick, ordet är ditt. Tack så mycket. Jag vill börja med att åka tillbaka till det fruktansvärda året 1324. Vi åker till Irland, till Kilkenny. Om någon har varit i Kilkenny idag så tycker ni inte alls att det är en förfärlig stad. Tvärtom, det är en underbart vacker liten småstad i inlandet med en liten borgruin, en skön liten bygata och en jättemysig liten restaurang som heter Alice Keitelers Inn. Tittar ni på skylten som hänger utanför den här restaurangen så får ni dock lite myror i huvudet, för det är svart katt och någon sorts kvast och lite annat. Alice Keitler är Kilkennys häxa. Och att gå in i hennes eget hus, äta på hennes restaurang, det är big business, det är turism. För vi tror inte på häxor idag, i alla fall de flesta av oss. Dessvärre är Alice Keitler ingen Disney-figur, utan hon har existerat just i Herrens år 1324. Hennes fel, det var att hon var kvinna och rik. Farlig kombination om man har avundsjuka människor runt omkring sig. Hon hade varit gift 4 gånger, överlevt samtliga män, ärvt deras förmögenheter, investerat och blivit en maktsymbol, en maktfigur. 1324, det var ett år efter det att påven Johannes den 22 sa att ja, det finns trolldom på riktigt och det är vår plikt att förfölja och hemsöka den. Den som lyckas överleva 4 makar blir kolossalt rik och dessutom är kvinna. Måste ju ha haft hjälp av Satan, resonerade hennes värsta fiende lokalt, Richard the Ledred, biskop av Ossory. Så han ser till att starta processer. Hon lyckas rycka i nätverk och komma undan första gången. Andra gången ser hon vart det barkar, flyr och går i exil till kontinenten. Och slipper därmed se vad som händer med hennes övriga kvinnliga tjänarstab. Framförallt tjänarinnan Petronella. Inkvisitionen hade sedan 70 år tillbaka sanktionerat bruket av tortyr mot människor som man visste var skyldiga men som vägrade bekänna. Och när nu matmor Alice är borta så får tjänarinnan Petronella läggas på strejkbänken med tumskruvar fram istället. Och hon bekänner allt möjligt för att hon tror att om jag bara snackar skit om min matmor som skulle förstått mig om hon hade sett strejkbänken så kommer jag kanske undan själv och slipper åtminstone torteras. Och vad hon kunde berätta det var hur Alice blev så rik. Hon hade givetvis förgiftat och mördat sina 4 äkta män den ena efter den andra. Hon hade haft god hjälp av mörkrets makter. Närmare bestämt genom att gå till en vägkorsning strax utanför Kilkenny. Där hade hon utfört märkliga ritualer. Och sen hade hon i en stor kastrull, en sån riktig häxkittel, blandat. Och lyssna nu. Här har ni alltså receptet. Tag tuppar. Skär tupparna i bitar, blanda inälvorna med spindlar, svarta maskar, diverse örter, en hjärna, kläder som tillhör ett odöpt barn samt kraniet från en rövare som fått huvudet halshugget. Lägg allt det här i kastrullen, låt koka upp, rör omkring. Då dyker Robert Artson upp. Robert, son of Art. Han tar gestalt i form av 3 stycken afrikaner med järnrör i händerna. Alltså tänk Idi Amin plus Sverigedemokrat i kombination. Då han står där, 3 stycken. Och han är oerhört lysten på hennes nattliga begivenheter. Så de har samlag i parti och minut hela natten. Och då får hon kraften av hans spermier. Och kan på så sätt gå ut och mörda vem som helst med hjälp av trolldom. Det är därför hon var så förbaskat rik. Det här har alltså Petronella erkänt. Var du med själv? Ja, jag såg allting.
Ja, hon hade alltså sex med tre stycken demoner från Afrika med järnrunnet igenom. Blev det inte lite märken efter det? Jo, massor av sädesvätska i sängen, men det har jag minst tvättat bort. Jaha, du erkänner. Ja, jag erkänner. Slipper jag tortyren nu? Ja, det gör du. Du blir bränd på boll som medhjälpare istället. Nej, jag ljög! Det gjorde du inte alls, du erkänt. Och så bränner man nu Petronella som ersättningshäxa. Det här är tyvärr inget att skratta åt, även om det låter lustigt idag. Detta hände. Ett år efter att detta sanktionerades, så lång tid tog det för påven i Avignon att bestämma något som sedan hade sipprat ut i hela Europa och drabbade en landsortshåla på Irland. Och det var begynnelsen, kan vi säga, på 300-400 års infernalisk jakt på människor som inte hade begått något brott alls, eftersom brottet inte gick att begås. Testa själva, det är fysiskt omöjligt att sätta sig på en kvast och flyga till Blåkulla och träffa 50 småjävlar och ligga med dem och få kraften. Det går inte, det är brott som inte kunde begås. 35 000 dödades. Flesta brändes levande på bål genom att de bands fast vid en påle, kvävdes av röken innan eldslågorna nådde dem. Så gör man i Tyskland, Italien, Spanien, Irland och så vidare då. Eller om man har turen att bo i Sverige, så blir man halshuggen först och bränt sen. Om man inte är en riktigt jobbig finsk invandrarkvinna, då bränns man levande där också. Skedde en eller två gånger i Stockholm och Östergötland. Har man riktigt otur bor man i Danmark, till exempel i Malmö, då bränns man genom att bindas fast på en stege och sänkas ner i elden väldigt långsamt så det verkligen ska göra ont. Riktigt, riktigt ont. Man hinner inte kvävas innan. 35 000. Då ska ni ha med i beräkningen att före 1323, innan den här rättegången mot Petronella, så var den kristna kyrkans officiella inställning att det här är bluff. Det finns ingen trolldom. All makt emanerar från Gud. Det är alltså vansinnigt att tro på trollkarlar när de säger: jag kan ordna makt åt dig. Anskaffas för bedrägeri, inte för djävulskonster. Djävulen har ingen makt heller. Det är alltså den officiella inställningen som förbyts i sin absoluta motsats och vållar 35 000 människors död. Nu finns det vissa undantag här. Island är ett märkligt undantag. Det tror man att kvinnor är för svaga för att utöva trolldom. De är för svaga i sina kroppar och till sin mentalitet för att kunna framkalla djävulen. Alltså bränner man upp karar istället. Men bortsett från Island så är nästan överallt den absoluta majoriteten av de här människorna kvinnor. Som man sätter åt och skvallrar på och lägger in i det här extremt dödliga förtrycket. Och försöker legitimera varför. Och när man gör det, då visar misogynin, kvinnohatet, sitt riktigt äckligaste ansikte. För märk väl, det här är ett patriarkat och det har vårt samhälle varit sedan stenåldern. Det är männen som bestämmer. Men det är också ett förindustriellt samhälle där männen inte kan utöva all makt, för då går samhället under. Det måste vara någon sorts grundläggande jämställdhet ekonomiskt när det gäller arbete. Annars klarar man inte av att sköta en gård. Om 200 000 karar dör i ett krig, vilket de gör i Sverige under stora nordiska kriget, blir kvinnorna automatiskt gårdsbruksansvariga och sitter och bestämmer på slott och så vidare. Så i praktiken så är patriarkatet före 1800-talet ett patriarkat med frågetecken. Och när kriser dyker upp och när problem dyker upp, när kvinnor helt enkelt blir för mäktiga och jobbiga, som i fallet med Alice, när man helt enkelt tycker illa om dem, då kan sådana här mekanismer användas oerhört effektivt i lokalsamhället. Vi vet vilka det är som anklagar. Det är i regel grannfruar som avundsjuka eller grannfruarnas män. Det ligger nästan alltid lokal maktkamp bakom. Någon har tagit sig rätten att göra vad hon egentligen inte har rätt till. Och då kan vi komma åt henne genom att anklaga henne för trolldom. Men det här som ju är lokalt käbbel och bråk måste legitimeras uppe i samhällets högsta instanser. Av sådana som mig, professorer, akademiker, för att det ska hamna i lagböcker och sanktioneras av domstolarna. Och då visar verkligen patriarkatet sitt äckligaste fula tryne.
Jag ska ta exempel från sent 1400-tal. Då har de här folkliga hysterierna nått upp till akademikernivå. Och då sitter då, det är framförallt frustrerade karlar som har mist jobbet som inkvisitor där och där och vill visa att jag kan minsann bättre. Då skriver de stora avhandlingar och redogörelser för hur man ska känna igen trolldom, kvinnlig farlig makt och man ska kunna sätta åt den. Och varför? Det är nästan bara munkar som skriver det här. Celibatära munkar mot sin vilja som är förbannade sitter och skriver. Och för att de ska legitimera de excesserna mot kvinnor som de har måste de ha goda argument, alltså som de själva tycker är goda. Varför är det så att nästan alla hemska trollkvinnor, trollkara häxor är tjejer? Jo, förklarar man utförligt. Det är nämligen så att kvinnor av naturen är ganska korkade, svaga, menlösa, lättledda i huvudet eftersom, och det visste redan Aristoteles, de är missbildade när de är foster. Alla som har sett en kvinnokropp vet att de inte har någon penis till exempel. Den hann inte växa färdigt. Alla som har talat med en kvinna vet att de är väldigt hysteriska och ändras hela tiden och skitjobbiga att göra med. Ja, hjärnan är inte klar heller. De är alltså missbildade män. Och då kan man inte förvänta sig att de är lika duktiga, smarta, effektiva eller lika ståndaktiga i tron och förnuftet. Utan när de får en chans att låta sina inre lustar få fritt spelrum, och det vill nästan alla kvinnor göra jämt, då går det bokstavligt talat åt helvete. För Satan är ju inte dum. Om han vill utbreda sin makt över jorden använder han de svagaste agenterna, kvinnorna. Det är så mycket lättare att lura dem. Mycket, mycket enklare. Och så skriver man då upp hur man ska kunna känna igen det här. Det räcker, skriver de flesta, med att det går dåligt rykte om en kvinna. I så fall är hon en potentiellt, nej, äkta, sexgalen, lustfylld satansbrut. Det gäller därefter bara att få henne att bekänna. Och där är sträckbänken till god hjälp. Bredvid de här akademiska utläggningarna, som det är jättelätt att fnissa åt i efterhand, men det här är alltså dödligt allvar, ritar man sedan upp bilder på typiska kvinnor. Hur de ser ut när de träffar ondskans makter. Och det ska man ha någon sån där schablonbild över manliga stereotyper för flickvänner man hatar, då kan man ha de här bilderna väldigt lätt till hands. De är oerhört pregnanta och skulle funkat lika väl idag, eller lika dåligt idag som på den tiden. Jag har dem i min bok, sida 111-112 på varsin sida. Ren pornografi, unga lustfyllda häxor som låter sig penetreras av små jävlar med järnstänger och de ser ut att njuta ut enormt. Djävulen gör det inte, för han gör bara sitt jobb. Han tycker det här är skittråkigt egentligen, men han måste vinna fler själar. Vänder man blad så ser man antibilden, samma häxa 30-40 år senare. Verkligt ärkefull kärringjävel sitter baklänges på en get och rider iväg för att festa igen. Alltså det här är verkligen schabloner och stereotyper som dras ut i fingerspetsarna och som sen sätts i händerna på domare, präster, kungar, inkvisitorer, framförallt en massa lekmanna, wannabe-experter som på så sätt kan låta sina lokala hatobjekt, mostrar och fastrar i hovet till exempel, de blir någon sorts figurer som man kan använda boken gentemot. Och det här blir sen hos oss intellektuell sport att legitimera kvinnoförtryck under 250 år i hela Europa. Vissa av de här experterna satt mycket högt upp i samhället. Den värsta av dem alla var kung av Skottland och England. Då hette James den första när han sitter nere i London och James Jakob den sjätte när han sitter i Skottland. Han är dessutom väldigt god vän med Christian den fjärde av Danmark. De är svågrar och de utbyter erfarenheter. Båda tycker väldigt illa om fastrar och mostrar i bekantskapskretsen och båda är fullt övertygade om att om det står på Nordsjön så är det deras fel. Alltså fram med sträckbänken. James i Skottland går så långt att han skriver en hel bok, demonologi, för att visa hur stor expert han är på det här. För att på så sätt kunna dra igång några av de värsta häxprocesserna i Europas historia i sitt eget land. De kollapsar först när någon angiverska erkänner, ja jag hittade på allt. Och då kan man inte fortsätta. Det har man glömt 15 år senare, då kan man dra igång det på nytt. Och så rullar sen det här på i en enorm hysteri genom århundradena. Finns det då ingen förnuftsröst? Jag har då gått igenom massor av trolldomsfall, massor av domstolar. Jag kan snabbt komma fram till att tyskarna var värst. Av det enkla skälet att de hade flest domstolar och flest manliga fustar, 5000.
potentialen för rättegångar var större. Men fanns det då ingen som ställde sig upp och sa att men det här är ju vansinne, bränn inte min fru, snälla. Vad händer om man gör det? Det kan vara en borgmästare som säger det. Borgmästare i Bamberg eller Fulda eller Würzburg. Jag säger han det, ja, varför gör han det? Och det är ju för att hon har ju påverkat honom. Först har hon åkt i Brockenberg och legat med djävulen och fått i sig massa magi och fördärvar allt. Och det gör han ju mot sin kar. Så den stackaren är ett offer, men inte ett oskyldigt offer. Bränn borgmästaren också, vilket man gör. Vi har till och med brev från sådana här borgmästare bevarade, utsmugglade ur fängelset. De berättar om tortyrdetaljer. Utsmugglade till döttrarna, underförstått, stick fort, du står näst i tur. Om en domare ställer sig upp mitt under rättegången och säger, men jag tror ju inte på det här, inte tusan kan hon förvandlas till en fluga och hitta på dumheter. Alltså fattar ni inte, det är en tiggarkärring. Hade hon haft makt hade hon inte behövt tigga. Det är ett förnuftsargument. Dietrich Flade sa så i Trier på 1590-talet. Han var domare under kurfursten Johann von Schönenberg. Hur gick det för Dietrich? Han var alltså domare. Han petades och brändes på bål som medhjälpare till ett häxeri några dagar senare. Jag guidar ofta i Trier på Moselkryssningar. Då säger jag, gå in i domkyrkan snett till vänster, inte om från altaret. Där ligger han, Johann von Schönenberg. 1500 kvinnor brända upp. Europas värsta institutionaliserade massmördare före andra världskriget. Jag törs säga att ni har inte talat som kan. För de här figurerna vill man i regel glömma bort så fort det bara går. Om det är någon som ibland lyckas ro någon sorts protest i land. Ja, det är då någon sitter riktigt högt upp i spanska inkvisitionen. Alltså någon som man helt enkelt inte kan peta. Och så kommer förnuftsargument riktade mot vittnen. Tror ni verkligen på 7-åriga Hasse? Tror ni att han har varit med och sett allt det här? Kolla på honom. Har du sett det här, Hasse? Nej, jag ljög allt. Jag ville hamna i centrum. Alltså då kan man av vittnespsykologiska skäl dra i bromsen. Men det är inte så att man slutar tro att det vimlar onda kvinnor. Tvärtom, det är bara det att det Hasse sa, just det var lögn. De andra håller säkert in någon annanstans i förorterna. Och så fortsätter man att leta. Så här ser det alltså ut i Europa från 1300-talet fram till sent 1700-tal. Och det blir så infernaliskt många dödsfall och så många lokala tragedier att när sen allt är över, då vill man bara lägga locket på och glömma, lägga det här bakom sig, skylla ifrån sig och gå vidare. Och det har vi tyvärr gjort inom vår historieforskning också. Det här är någonting som hör till tecknade serier. Eller till skräckfilmer. Det lustiga är att det hade man sagt under tidig medeltid också, för då trodde man också att det här var bluff. Men den där parentesen av extremt dödligt våld mot kvinnor under de där århundradena mellan oss och medeltiden, den har vi lyckats alltså på något sätt skiffla undan till några få särfall. Om jag läser om häxförföljelse i Sverige så kan jag nästan bara läsa om den på Söder i Stockholm. För stockholmare gillar att läsa om sina egna häxor. Och om den i Dalarna och Härjedalen. Ingenting om Skåne, Halland, Bohuslän, övre Norrland och så vidare. Då. Det var 80-tal i Malmö bara under några få år som brändes upp på de här stegarna. Men det är som att vi vill välja ut några få aspekter. Resten är det så bekvämt att glömma. Så att vi har inte riktigt tagit till oss vidden av det här kvinnovåldet. Motsatsen. Totala skräcken. Och det gör att vi blundar för det idag också. För nu kommer den verkliga sammanbindande klon. 35 000. Det är 1428 till 1770 ungefär. Det är flera hundra år sammanlagt om man räknar upp alla europeiska offer. Och det är mycket. Ungefär lika många har halshuggits, styckts i brand eller på annat sätt avrättats genom offentliga avrättningar eller lynchningar för samma icke-brott de senaste 30-40 åren i tredje världen. Då talar vi om Saudiarabien, Afghanistan, Papua Nya Guinea, Tanzania, Malawi, Gambia. Enbart i Gambia förgiftades 200 utpekade oskyldiga kvinnor i ett fängelse för 20-30 år sedan. Ser ni rubriker om det här i tidningarna? Indiska landsbygden känner vi till väldigt mycket om, för indiska centralregeringen bekämpar det här vansinnet men lyckas inte för att lokala maktägande institutioner verkligen tror på det. Det är inte så att vi har vaccinerat in förnuft
angripa den här vidrigaste formen av våld mot kvinnor. Tvärtom, vi har valt att blunda istället. Vi har valt att vända ansiktet bort. Och det har vi gjort så effektivt att vi har relegerat hela den här historien som jag nu pratar om till just historien. Mitt budskap är att det räcker med att titta lite utanför vår egen kontinent för att se att den i allra högsta grad lever och är värre idag än förr. Men det räcker dessutom att titta lite under vår egen yta för att se att många av de här idéerna finns kvar fortfarande. Och som avslutande exempel ska jag därför ta Ulster, alltså Nordirland. Grevskapet där som tillhör Charles den tredje numera. Den där delen, vid kusten. De hade sin sista trolldomsprocess, sin sista stora med flera bränningar på 1710-talet. Och för några år sedan ville lokala organisationer, kvinnogrupper sätta upp ett monument till minne av dessa oskyldigt dömda kvinnor på Nordirland. Det stoppades av kommunstyrelsen med argumentet att de var ju skyldiga. Det är klart att det skulle vara anti-god mot Gud att resa det här monumentet. Så de är fortfarande enligt irländsk lag och rätt icke upprättade skyldiga till trolldomsutövande. Alltså kvastar till blockhull och allt det här. Då lyssnar jag mycket hellre på William Penn. Kväkare, grundare av Pennsylvania. Han fick en svensk trolldomsanklagad kvinna, finlandssvenska, Margareta Mattsson på sitt bord, Matsdotter. Invandrat från Sverige till Nya Sverige. Sen hade engelsmännen tagit över. Grannarna anklagade henne för trolldom, flyga på kvast i blåkull och allt det där. Vilket var ganska långt. Jag menar, Delaware, Pennsylvania till på Jungfrun. Men ändå, hon hade gjort det. Påstod folk. Men han avfärdade det här, illa sina skvaller. Margareta har tydligen varit ute på krogen lite för mycket. Hennes man får nu uppdrag att hålla lite pli på henne under ett år. Men det är inte så att ni har gjort något ont. Förresten ska han ha sagt till Margareta när han tog den vid sidan av. Jag har kollat vår lagbok, det står ingenting om att det är förbjudet att flyga på kvaster. Så ifall du verkligen kan det så är det okej. Och det tycker jag också. Och om ni kan det, lär gärna mig. Tack så mycket.